Nu är jag på Gotland förra veckan, då var vi i Visby en dag och gick runt med lite goda vänner och handlade lite så, och jag bara, jag ska inte förköpa mig på någonting tills jag hittade Gotlands kafferosteri. Då tog det ju ända med förskräckelse såklart. Därför att jag älskar kaffe. Jag ska ta och göra en sammanställning av exakt hur mycket kaffe jag har hemma. Men då köpte jag ett par olika sorter och den som vi fastnade för då var Silaban Tao, indonesiskt kaffe. Kryddigt kaffe med stor fyllig kropp, friska inslag av lime och dofta ceder. Det här är ett bra bryggkaffe. Det var så roligt att de tipsade just om att det här är ett bra bryggkaffe. Det var precis vad vi behövde där. När jag kom hem, det första jag gjorde var att beställa mer kaffe. Och nu har det kommit. Och vem är jag om inte bara ta och brygga en kopp kaffe? Alltså det doftar ju så gott. Alltså det är så runt och fint i smakerna. Det här är ett perfekt bryggkaffe. Vi drack ju det här på Gotland. Och alltså en sån här påse, det var pang, så var den borta. Det jag tycker är kul är också, du kan få en mal liksom hemskickad. Du kan få den som hela bönor, jättesmidigt. Men har man ingen kvarn eller man inte orkar med det för att man, ja, inte vet jag. För att jag som nu tycker att det är skönt att det är färdigmalt. Jag har ju en kvarn, står ju bara 2 meter härifrån. Men ni vet bekvämligheten ibland och sådär. Men då maler hon det precis när hon skickar iväg det. Det är ju också helt gorgeous. Det har väldigt lite syra. Det är nästan lite sött. Men det är ändå den här punchen som man vill ha i den här frukostkaffet. Alltså, fy faro vad det här är gott. Jag har ju inte en spänn av dem för att säga det här. Jag har beställt det här till fullpris. Det är bara det att jag älskar att supporta såna här små. Ja, de är 2 stycken. Jag tror att det är far och dotter som driver det här. Men jag älskar liksom bra svenska matproducenter, små som stora, och alla förtjänar på något vis att lyftas fram. Så att om du vill vara en schysst prick, då går du in och beställer lite kaffe därifrån. Jag lägger en länk till deras hemsida med shop i beskrivningen under filmen. Nu ska jag göra någonting helt annat. Nu måste jag nämligen kolla klart på när Vacky Adamsson tar etapp 16 av Tour de France i mål. Det är så mycket viktiga grejer som händer på kontoret så ni kunde inte ana. Det är någonting som är fantastiskt med sportkommentatorer som har ett engagemang utan dess like. Jag har följt Tour de France i 12-13 år utan problem. Slaviskt varje sommar. Men det är typ tack vare de här två som kommenterar. Och jag vet att jag inte är ensam om det. Jag tycker det är helt fantastiskt. Tyckte det här var kul, vill se mer kaffesnack. Och jag vet inte, ska vi göra någon mat till de sista Tour de France-etapperna? Kommer jag hinna det? Lovar jag för mycket? Kanske. Tryck jättegärna på like. Har ni några tips på andra kaffeproducenter som jag måste prova? Och då pratar jag om sådana som går att beställa på nätet. Som är liksom gjorda gärna i Sverige. Och ja, så skriv jag till en kommentar. Och om ni inte redan prenumererar så gör det, för jag är tillbaka inom kort med en ny film.